engagerad i Sjumilaskolan i en förort här till Göteborg som hotas av nedskärningar. Ja, vad tänker du när du hör det här? Nedlagd i princip i skolan. Men det är oerhört duktigt av er som tar klass. Klass aldrig debatteras i Sverige. Det är oerhört bra att vi någonsin tar det här och diskuterar. Klass måste, perspektiv måste finnas i allt. Det här föraktet som ni säger att det är negativt, det har vi upplevt ute i förorterna. Det har vi gjort alltid. Det är verkligen förakt. Det här med elitism på skolan, att ha duktiga för sig och invandrarbarn för sig. Som är Sjumila i skolan. 98% av barnen där är invandrare. Det ska vi skita i. Och det här elitism som exkluderar folk. Exkluderar. På grund av hur du ser ut, hur du heter, och vilken etnicitet du har, du är dömd i Sverige 2009 att bli avmarginaliserad. Och så är verkligheten. Mm. Och när man säger så här, om en duktiga människor, de har inte blivit rika för de är duktiga. De jagar invandrare, men man vet att vapenexport är oerhört lukrativ i Sverige. Och det skapar invandring och flyktingar. Mm. Man vet att de här är för många heter, det är inte med rena händer som har skapat det. Mm. Man jagar ju sjuka och svaga, man glömmer ju bonus. I skandal, i Skandia-chefer och allt det här. För det är inte viktigt att diskutera dem. För de har ju varit duktiga. Det här med status 2000 i Sverige. Mm. Vi behöver inte absolut. Det. Jag tycker du har helt rätt. Man borde prata om möjligheter. Vad som skapar riktiga möjligheter. Jag håller med Luciano till stora delar, vilket är inte så konstigt. Men liksom vad som skapar möjligheter. Och nu kom en stor studie från Lärarförbundet. Nej, det var från Skolverket som visade. Nej, Skolverket som visade att just detta med friskoleexplosionen under 90-talet och 2000-talet gör att de här, alltså att de bästa eleverna nu försvinner iväg till friskolor oavsett hudfärg, att de försvinner iväg, det gör enormt mycket för de som sitter längst bak i klassrummet, att liksom det här i särdragna samhället, det här som gör att de bästa åker till en skola och de sämsta och fattigaste till en annan, att det i sig, just klyftan i sig, förstärker klyftorna. Det är ingenting i det som men gör liksom, att klassamhället minskar. Klyftorna är väl inte heller något nytt begrepp som har kommit de senaste förstärkt åren med en ny regering. Det här har väl vuxit länge i Sverige. Men alla pratar ju hela tiden om att man måste skapa möjligheter. Och vad skapar möjligheter om inte incitament? Ska man då hålla på att belöna folk som, men du är dålig, du ska få en bonus eller ett bidrag. Vad är det för samhälle vi skapar då? Det ska ju löna sig att vara bra. Det ska vara tufft att bli bäst, för det är bara det bästa vi vill ha i vårt samhälle. Men vad tänker du då? Vänta lite, då tänker jag så här, när Annika Falkengren fick bonus på SCB-banken trots att det inte gick så himla bra. Det är väl inte heller något man ska ha då? Det är helt annat ämne, men här handlar det om att det är samma ämne. Där har ni varför är incitamenten för en arbetslös sänkt a-kassa och för direktören höjd bonus? Livet ska gå ut på att arbeta, inte på att leva på bidrag. Men om jobben försvinner, och här i Göteborg när jobben försvinner. Ungdomarna i det här landet måste ju ha ambitioner och vilja bli någonting i livet. Men nu saknas en halv miljon jobb. Då måste vi ha bättre skolor. Och hemma, föräldrarna hemma måste få sina barn att fatta att de är bra. Hur betalar du skolorna? Och de vill, och man... Hur betalar du skolorna? Hur betalar du de goda skolorna? Alltså, skapar du det? Barn måste vem ska betala skolorna? Ha bra självförtroende. Jätteviktigt. Och får du det, då kan du bli precis vad du vill oavsett var du bor eller vad du har för hudfärg. Så är det. Och man måste kämpa. Och vill man inte kämpa så kommer inte att gnäll och råna folk som kämpar. Vem ska betala läraren? Får jag bli personlig? Alltså, det är så här att jag är uppväxt i ett sånt här miljonprogram. Det blir kletigt att ta det som exempel. Jag hade en klasskamrat på min gymnasieskola som hade det förskott. Alltså han hade det bra från första början. Han glav. Han började först kaxa sig mot mig och sa att du har ingen chans. Nu ska du mäta dig mot oss som verkligen är en del av eliten. Han skit i skolan. Men efter ett år så började han säga så här. Ah, men det är lugnt. Fixa fassan. Och han fick bil när han var 18. Han hade egen lägenhet när han var 18. Och när jag träffade honom 10-15 år senare. Ja, då hade han en vd-jobb och han hade fått sin utbildning betald i USA. Så det är klart. Jag är jätteglad för honom. Det är bra att han fixade för sig. Men du menar att det var en gräddfil som inte du hade? Jag vill inte individualisera det. Jag vill säga att så många som möjligt ges förutsättningar att nå framgång i sitt liv. Och nu är det så att den här regeringen har sänkt skatten med 50% av skattesänkningen har gått till de 25% som är rikast i vårt samhälle. Man har ökat hindren för att komma upp i högskolan. Men ärligt talat så behöver vi också nedmontering och nedskärningar. Det är så här. Sossarna har inte gjort allting rätt. Nej. Vi har försökt
försökt göra vad vi kunnat. Det finns mycket av det här med privatiseringen som inte gick åt rätt håll. Sossarna behöver utvecklas. Och det men det är intressant att du har en helt annan ståndpunkt än en person som jag vet är uppvuxen ungefär under samma förutsättningar. Ja, ensamstående mamma. Nej. Jag kommer från en härlig kärnfamilj. Jag skulle vilja problematisera vad lycka och framgång är. Därför att jag har, även om vi levde under existensminimum en stor del av 90-talet, så innebär det inte att jag kände mig fattig i själen. Att jag hade föräldrar som trodde på mig. Jag hade två fantastiska lärare på mellanstadiet som gav mig tron på mig själv. Och de här bitarna är viktiga för att lägga grunden. Och det är därför vi gör massiva satsningar i skolorna nu. Vi gör sänkningar utav skatterna för låg- och medelinkomsttagare för att vi ska rikta pengar. Jag ska försöka gå bort lite från partipolitiken och presentera Marie Söderqvist, för du är aktuell med en ny bok som heter Status, vägen till lycka. Och där pratar du mer om vad det är som människor i Sverige idag värderar som status istället för att prata om klass. Ja, och egentligen så handlar det om vad det är för saker som ger människor respekt. Och då kan jag ju säga att då är det faktiskt inte han som har fått gräddfilen, utan det vi tycker det ger status i Sverige, det är den som har tagit sig fram på egen hand. Så att själv skaffa sig den här 8 miljarder, vilket är en osannolik förmögenhet i Sverige. Men att själv skaffa sig förmögenheten ger mycket mer status än om man har ärvt den. Att vara duktig på sitt jobb, att vara duktig i skolan, att skaffa sig utbildning, det är det som ger status. Har och det förändrats väldigt över tid? Ja. Har det varit viktigare, eller har det varit finare förut med ärvda pengar, eller att man just fick den där gräddfilen? Det har varit viktigare. Och framförallt i såna här länder som i Norden så handlar det väldigt mycket om den egna kunskapen och att själv ta sig fram. Det är det som ger status. Man ska vara duktig på allt. Men det här... Ska man lite vara duktig på? Ja, men man ska vara duktig Obama-exemplet som du ger, att nu har ju USA fått en svart president från knapra förhållanden, och då kan vem som helst göra det. Jag säger inte att vem som helst kan göra det. Jag säger att han är ett väldigt tydligt exempel på att vi lever i ett samhälle där vi alla förväntas ta oss fram till en ny. Jag är också uppväxt. Jag är uppväxt i arbetarklassen, och jag borde då vara ett sånt här exempel. Man kan bli chefredaktör på en tidning om man är arbetarklass. Men det är ju arbetarklassen i just det välfärdssamhälle som stod upp när människorna är svaga. Det är det välfärdssamhället. Jag tror faktiskt att idag är det svårare att göra den klassresa som Fredrik och jag har gjort. Därför att under 90-talet, Luciano och många andra, många gör ju klassresor. Men allt färre och färre kommer göra det. Därför att det handlar om, liksom, högern har alltid vill ha sagt att klassamhället är över nu. Nu är alla medelklass. Är det svårare att göra en klassresa idag? Det tror jag inte. Det är väldigt kopplat till kunskap och utbildning. Och vad som har hänt idag är ju faktiskt tvärtom. Vänta lite, låt Marie prata. Ja, nu ska vi komma in. Låt Marie prata. Ja, möjligheten att utbilda sig har ökat. Den är ju jätteviktig. Möjligheten att utbilda sig är grundläggande. Och det vi har sett att under den utbyggnaden som vi gjorde av högskolan under 90-talet, så var det fler med arbetarbakgrund som kunde ta sig in på högskolan. Nu har det brutits. Nu går det åt fel håll. Och när det gäller USA, alltså vi vill ju inte dit. Alltså i USA så är medellivslängd 20 år längre för en vit man som bor i ett rikt bostadsområde i Washington eller en svart man som bor i ett fattigt som 20 år längre, och dessutom är barnadödligheten högre i USA. Men nu måste jag fråga dig, Luciano, för jag tycker det senaste året när jag har lyssnat, det räcker ju inte med att Obama. Då vill jag fråga dig, eftersom du är socialdemokrat, representerar det här ikväll, du är också det. För jag hör inte sossarna prata så mycket om klass längre, utan det handlar mer om medelklassen och latte sossarna brukar man jag kalla tror det. Så här, vart tog klasskampen vägen då? Alltså, för mig är inte klasskampen viktig på det sättet. För mig är det att se till att så många som möjligt når framgång. Och vad är det för samhälle vi vill ha ut? Varför är inte klasskampen viktig då? Och då är det minskade klyftor. Minskade klyftor är bra. Se till att fler får möjlighet till utbildning. Är inte det klasskamp? För mig är inte det problemet klasskamp. Är att Luciano representerar också en socialdemokrati. Jag tycker Luciano har många fördelar, men han representerar också en socialdemokrati som har gått mot mitten, som liksom lite grann haltar i sin klassanalys och på något sätt söker efter medelklass, försöker definiera om sitt uppdrag. Och jag tror att man måste ha arbetarklassen med sig. Och när man pratar om klassen, när man pratar om arbetarklassen, då händer någonting i samhällsdebatten. Då blir det inte privatiseringar, då blir det inte friskolor, då blir det inte den här högerglidningen. Jag vill bara ta tillbaka det till dig som bussresorna. Jag undrar så här, vem kvalificerar sig för att ni ska åka ut och kolla på ens hus? Hur...